Book an appointment for your financial review. I think I should have to pay 700 crowns for 2 minutes of my time buying cigarettes. It doesn't matter if you... It makes sense to you. It did make... yes, it does. I can't take care of what you... I have... What are you, my... bitter or something? What? Do you hate your life or why don't you do bitter. Something? I'm not... Jag har annat jag kan be för, men det här är någonting som jag har som jobb. Och jag tycker att mitt jobb är intressant. Vi behöver inte stå och diskutera mitt jobb överhuvudtaget. Du betalar. Kanske borde skaffa ett annat jobb. What? Kanske borde skaffa ett annat jobb. Are you speaking Swedish? Du, då tycker jag att du ska ta och bajsa. Hallå? Var är Sandra? Ut och springer, tror jag. Och vem var du? Är det konstigt för dig att man kan prata två språk? Oj. Det är första gången du träffar en människa som är tvåspråkig. Jag behöver inte bo här bara för att jag pratar svenska. Det är inte det som är poängen. Poängen är att jag tänker inte betala 700 spänn för att gå in och köpa cig i 2 minuter. Du kan väl vara människa, du kan väl ta av dig uniformen och liksom vara som folk. But you make me feel very generad when you are speaking English. Varför pratar du engelska?